Okej, då vill jag passa på att önska alla hjärtligt välkomna till Public 360 Online-webinar, där vi kommer att prata om vår leverans i Public Cloud. Nästa. Innan vi sätter igång, lite kort information inför dagens webbinar. Har ni frågor, använd er av chattfunktionen. Vi kommer att gå igenom alla frågor i slutet av webbinariet. Webbinariet kommer också att spelas in och läggas upp på vår hemsida. Och efter webbinariet kommer vi skicka ut en enkät som vi hoppas att alla kan svara på, så att vi får bra input och feedback för framtida webbinar. Mitt namn är Katarina Sten. Jag är Head of Sales Public 360 i Norden. Och med mig idag har jag Lisa Svensson, som är Senior Sales Manager i Sverige. Vi har Trond Johansson, som är Head of Technology and Development, och Gunnar Bylund, som är Head of Technical Consulting. Agendan för dagens webbinar är att vi kommer att kicka igång och prata lite kort om Public 360 Online. Public 360 Online lanserade vi nyligen, och det vi tidigare har kommunicerat är Public 360 version 6, som numera heter Public 360 Online. Sen kommer jag gå in och prata lite mer om varför vi rekommenderar Public Cloud. Vi har ju en förändring i vår omvärld, och vi har nya förutsättningar och utmaningar som vi behöver adressera. Vi kommer att titta lite närmare på säkerheten med vår lösning och vilka automatiseringsmöjligheter den ger. Och sen kommer vi avsluta genom att gå igenom processen för att migrera till Public 360 Online. Som jag sa tidigare så kommer vi avsluta med att gå igenom de frågorna som är i vår livechat, och de kommer vi också summera och skicka ut efter webbinariet. Så, för att kicka igång så tänkte vi börja med att visa en kortfilm om Public 360 Online. Our new release of Public 360 Online will introduce our new design for the user interface and our inclusive process support, ensuring adaptability to diverse work environments and individuals. It enables you to work from wherever you like, how you like. Public 360 Online supports Nordic democracy. It easily provides access to public documents for anyone who is eager to learn more, with no barriers for any age or technical skills. With inbuilt flexibility and accessibility, you can simply pick up where you left off, wherever and however you prefer, so seamlessly, you'll hardly notice the transition. Our clients are unique, so are their needs. Convenience varies for all of us, and it is your decision to define what convenient means to you and your organization. Shape your Public 360 to best suit your organization's needs by customizing your view to display precisely what is required on the screen. In the near future, Public 360 Online will support role-based user interface configurations. Novice and occasional users won't feel overwhelmed by an excess of information, while advanced users have access to all the necessary details. We're committed to helping you streamline case creation, improving efficiency, and reducing errors. Public 360 Online will assist you and your team obtaining a clear visual overview of your organization, supporting measurable quality enhancements. You'll be able to empower your team to explore the data with a new perspective, supporting you and your organization to deliver sustainable decisions. In the future, you can confidently trust that your data on crucial matters is always up to date. It will allow you to have the right data in the right place, in the right format, at the right time. And if you've been away for a while, no problem. Welcome back, Leia. Would you like to start with a task right away? Oh, hey, I want to do that report I usually do. Done. Please review. We improve the working life of public servants and the daily life of citizens.
Och lämnar jag över ordet till Elisa. Det ser ut som Lisa är mutad, ja, men det vet vi redan om kanske. Hej! Hej! Då säger jag hej igen. Vi har lite utmaningar med ljudet här, men nu låter jag som det ska, antar jag. Eller är det massa ekon överallt? Hej allihop, tack Katarina. Ja, det där var en snabb titt på vår senaste version Public 360 Online. Och det är några av er som känner igen den som version 6. Jag kommer berätta lite mer för er om den nya versionen. Men det som vanligt så finns det väldigt många häftiga funktioner och förbättringar. Och de gör sig bäst under en demo. Och är det så att någon är intresserad av en demo så bokar vi gärna in det såklart. Våra cloudlösningar har idag över 300 000 användare och vi täcker offentlig sektor i hela Norden. Totalt är vi över 700 000 användare, men inte på SaaS då, utan där är vi blygsamma 300 000 användare. Och som ni förstår så är vi väldigt stolta över den siffran. Vi levererar på public cloud och på domestic cloud och självklart har vi ju AI till hjälp också. Men det har ju många idag, men vi är väl lite bättre än andra kanske. Vi gör nu ett generationslyft i och med Public 360 Online. Vi kommer berätta mer om dessa områden, men först lite om vår historia som vi är så stolta över. Ja, det blev lite av en historielektion det här, men vår historia tog faktiskt avstamp för 40 år sedan, 1984. Det gör att fonten börjar bli väldigt liten och texten troligtvis svårläst för er. Men jag ska göra vad jag kan för att lyfta de highlights-punkterna som finns. 97 så kom den första versionen i Sverige, Rikstoto, som numera heter 360. Det är lite coolt, 1997. Och 2000 så har vi 750 anställda. Och redan då hade vi 50 kunder inom offentlig sektor. Så att ja, vi har funnits inom offentlig sektor länge. 2004, då hade vi vårt första användarforum för DocuLive och Public 360. Och det är ett användarforum som vi har kvar fortfarande idag. Vi hade ett i januari som var välbesökt och väldigt trevligt som vanligt. 2012, då kom vår populära modul OpenGov och den lanserades då. Och nu i dagarna så kommer vi faktiskt att lansera en ny OpenGov-lösning eller en uppgradering. Och det finns ett webbinarie för den i april, den 10 april, som ni alla är välkomna att gå på. 2014, då börjar moln-eran för oss. Det är alltså 10 år sedan vår första kund hoppade in i molnet. Och det var Narviks hamn. Sedan har det gått snabbt. Vi har fler moduler som har utvecklats och vi breddar oss i fler lösningar, till exempel plan och bygg. 2022 var vi över 200 000 nordiska användare på våra molnlösningar. Och nu då 2023 så är resan för nästa generation public cloud som tar fart. Och nu är vi vana vid att göra generationslyft, men vi är ändå väldigt, väldigt stolta att vara framme vid den här nästa generationen. Vi har lite, ja, vad innehåller då den senaste versionen och vad är det som gör den bättre? Vi har gjort en resa och den pågår kontinuerligt mot ständiga förbättringar. Säkerhet är ett område. Det kommer Trond berätta mer om lite senare. GDPR har förändrats genom de här årtiondena och det hanterar vi såklart. AI kom in i tekniken och självklart är även det något som vårt system har nytta av. Vi har integrationer. Vi är nu vad man kan kalla en teknikagnostiker. Vi öppnar för det mesta helt enkelt. Senaste nytt, det är förbättrad användarupplevelse. Det är VKG som har kommit in med sina krav. Ja, tillgänglighet, det kan ju alltid förbättras.
och nu kommer det dessutom nya krav. Vi är självklart med vår kunskap och utveckling, men vi behöver även belysa våra leveransmodeller såklart. Public 360 är tillgänglig på tre olika plattformar. Det är Public Cloud, det är Domestic Cloud och det är on-prem, det vill säga en lokal lösning. Det kommer finnas SaaS-leveransmodeller för Public Cloud och Domestic Cloud även i framtiden, även nu när vi lanserar Public 360 online såklart. Vår on-prem-lösning kommer fortsätta att finnas och vara en lokal leveransmodell för Public 360 online. Men vad är det då för skillnader på de här tre egentligen, Katarina? Jag vill inte strula till det med ljudet, Malla. Så, tack Lisa. Precis som Lisa nämnde så har vi som sagt tre leveransmodeller inom Public 360 Online. Och de två cloud modellerna vi har, det är Domestic Cloud och Public Cloud. Och går vi tillbaka lite i tiden så har ju vi rekommenderat vår Domestic Cloud-lösning där vår datalagring sker i Sverige. Leveransen sker som en SaaS-lösning på TOT Everest Domestic Cloud. Allting är på senaste version och såklart så finns det incidenthantering som ingår i den här lösningen. Nu gör vi ett skift. Så att vår rekommendation framåt kommer att vara Public Cloud som är en SaaS-lösning som levereras på Microsoft Azure. Och anledningen till det här är framförallt tre. Den första är att den ger ökad funktionalitet till våra kunder. Den andra är att den har en lägre kostnad så den blir mer kostnadseffektiv för våra kunder. Och den tredje är att den är en betydligt säkrare lösning och det kommer vi berätta mer om längre fram i webbinariet. Förutom de här två cloud-lösningarna så har vi fortfarande vår lokala installation eller vår on-prem-lösning som vi säger. Det datalagring sker hos våra kunder på deras egna servrar. Vi förser dem med uppdateringar men sen så är det kundens egna, sen är det kunden själv som sköter IT-drift och säkerhet. Och det här kräver ju också en viss säkerhetskompetens från våra kunders IT-enheter. Och sen så är det kunden som ansvarar för kritiska incidenter och även för uppgradering av lösning och infrastruktur. Så de här tre leveransmodellerna erbjuder våra kunder, men nu vill vi lägga lite tid och fokus och berätta mer om Public Cloud och varför. Därför kommer jag lämna över ordet till Trond som kommer berätta mer om informationssäkerhet. Tack för det Katarina. Jag önskar att säga lite om hur Public 360 på Public Cloud säkerställer dina data. Och vi har cirka 20 svenska kunder idag på Public Cloud och vi har 12 kunder på Domestic Cloud. Kan du ta nästa slide? Ifølge Gartner Group så är Public Cloud skytjänster mindre exponerat för säkerhetsbrudd än traditionella och mindre datacentre. Och detta hänger samman med storlek och här betyder storlek mycket. De stora sällskapen har möjlighet till att bruka mycket pengar på säkerhet och har många ingenjörer till att hantera den. Microsoft har för exempel 3500 säkerhetsexperter som utelukkende jobber med sikkerhet på Public Azure. Microsoft har tre datacentre, tre forskjellige steder i Sverige. Og det gjør at dersom ett fysisk datacenter får et alvorlig problem, så kan våre kunders Public 3-plattformer flyttes over til et annet datacenter i Sverige. Og sikkerheten i disse datacenterne er høy. Alle serverne er beskyttet av Azure Defender, en state-of-the-art beskyttelse for skyleveranser. Og dette og en rekke andre sikkerhetstjenester gir en veldig god beskyttelse mot angrep og mot hacking. Da kan vi ta neste slide, Katarina. Når det gjelder Public Cloud på Azure, så har Microsoft Azure en rekke sertifiseringer. Alt fra ISO 27001, som handler om generell IT-sikkerhet, til SOC 1 og 2, som går på sikker håndtering av data, samt personvern, det vil si privacy.
Azure sørger også for kryptering av data at rest, det vil si ved lagring av data, og kryptering av data når data flyttes in transit. Og dette sørger for at ingen uvedkommende får tilgang til data. Og i tillegg til krypteringen fra Microsoft, så legger vi i Public 360 på et eget lag med kryptering. Og denne dobbeltkrypteringen gjør at ingen andre enn våre kunder får tilgang til våre data. Som sagt, Microsoft lanserte sine datacentre i Sverige i 2022, starten av 2022, og dette ga plutselig svenske selskaper muligheten til å lagre data på svensk jord. Neste slide, Katarin. Og som jeg sa, vi i Public 360 vi har bygget vårt eget lag med sikkerhet på toppen av sikkerheten i Azure-plattformen. Og også vi i Public 360 har sertifiseringer som ISO 27001 og en rekke andre sertifiseringer. Og dette gjør at vi sikrer våre kunders data og at våre kunder kan være trygge på at vi har rutiner og prosesser i orden for å gjøre dette. Og her vil jeg også spesielt nevne det at vi har dobbelt kryptering. For hva betyr det? Jo, det gjør at for eksempel amerikanske myndigheter ikke kan få tak i våre kunders data. Fordi Public 360, et norsk eller finsk selskap, sitter på krypteringsnøkkelen for disse dataene. Det vil si Cloud Act er ikke noe problem for oss, fordi det er vi som har krypteringsnøkkelen, ikke Microsoft. Og så er det viktig å tenke på, IT-sikkerhet handler ikke bare om å forhindre angrep, men å ha beredskap, kompetanse og ressurser tilgjengelig når man blir angrepet. Og vi i Public 360 er forberedt. Vi har kontinuitetsplaner for hvordan vi skal håndtere sikkerhetshendelser, og vi trener regelmessig på slike hendelser. Vi trener planlagt en gang i måneden, og så har vi også gitt vår Head of Cloud Operations anledning til å iverksette uforutsett trening, som ikke engang jeg vet om. Vi hadde en senest i høst hvor det plutselig fikk jeg telefon fra support om at nå hadde vi en sikkerhetsbrudd. Og da tok det minutter før vi hadde satt opp vår kriseledningsgrupp til å jobbe med saken. Noe som våre kunder også er veldig opptatt av, og vi også, er backup av data og lagring av data. All sikkerhetskopiering foregår innen Sverige, innenfor de tre datacentrene som Microsoft har i Sverige. Og siden vi har separert datalagring og kjøring av selve Public 360-programmet, så er det ingen måte at datakriminelle kan få adgang til våre krypterte databaser eller krypterte filer. Neste slide. Så kort oppsummert, Public 360 bruker Public Cloud fra Microsoft Azure for å tilby en veldig sikker, skalerbar og standardisert løsning. Den er oppbakket av Microsofts store investeringer i sikkerhetsinfrastruktur og ekspertise. Og det er en løsning som overvåkes kontinuerlig av både Public 360 og Microsoft i alle lag. Og ikke minst, det er en fullstendig kryptert løsning fra topp til bånd, end to end. Det er vi som kontrollerer våre data, og dere kontrollerer deres data. Ingen andre. Da setter jeg over til Gunnar, som skal si litt om automatisering. Ja. Över till något mer lättsmält ämne, kanske.
Jag vill säga med den här sliden, det är egentligen att i Public 360 online, precis som i version 5, så har man fortsatt tillgång till processplaner via webadmin, precis som vanligt. Man har fortsatt tillgång till Process Engine som modul, precis som tidigare. Men vad som är nytt om man befinner sig då på Public Cloud med Public 360 online är att då kan vi nyttja Microsoft Azures datacenter för att möjliggöra AI-lösningar. Och det är nytt. Och det är en möjlighet som alltså inte finns på Domestic Cloud eller om man har en lokal installation utav Public 360 online. Och jag ser framtida möjligheter för att vi har en AI-baserad lösning för våra norska kunder som heter Archive Inspector som granskar lagrad information efter känslig data som egentligen borde ha antingen inte lagrats där alls eller ha sekretessmarkerats som lösenordsuppgifter, bankuppgifter, personuppgifter och så vidare. Vilket är en väldigt uppskattad lösning som fungerar som lite av ett extra skyddsnät för handläggarna helt enkelt. Så är väldigt uppskattad. Vi har ingen sådan lösning på plats idag för den svenska marknaden ska sägas. Men genom Public Azure så har vi den möjligheten att ta fram de lösningarna i framtiden. Så det var vad jag ville göra klart för alla med den här bilden. Så om vi går vidare till nästa. Så ska vi prata lite mer nu om hur man tar sig från en befintlig lösning till en public cloud-lösning. Hur ser den resan ut? Och lite enkelt kan man säga att det består av tre steg. Där vi har först en förstudie. Sen så måste det fattas något slags beslut om man ska gå vidare eller inte. Och förutsatt att beslutet är ja så kommer man in i en migreringsfas då, själva exekveringen av den här planen. Och vi ska gå in och titta på de stegen i lite mer i detalj härnäst. Så att vi tittar på nästa slide. Så förstudien handlar till mångt och mycket om att göra en analys av vilka anpassningar som finns. För vi är medvetna om att våra kunder vet inte alltid vad i lösningen som är en anpassning och standard. Så då går vi och tittar lite på det tillsammans och så ser vi att har man inga anpassningar alls eller att man kanske har anpassningar som nu kan ersättas med moduler eller genom de konfigurationsmöjligheterna som finns i Public 360 online. Så är det ganska enkelt. Då kan vi ta fram ett estimat och en grov tidplan för migrering och sen så går vi vidare till nästa steg. Som ni ser lite längre ner, har man anpassningar som inte kan lösas i standard alls, då behöver vi tillsammans titta på om man kan ändra till exempel arbetssätt eller kan man ta in andra stödapplikationer för att lösa vissa krav. Och så funderar vi gemensamt på hur vi tar det steget. Jag såg att vi har Anna-Maria här från SOIS med oss idag. Vi har haft ett sådant samtal. Framgångsrikt ska jag säga. Och så tar man nästa steg därifrån. Och för väldigt komplexa lösningar, för vi har ju kunder som har väldigt breda lösningar här. Då behöver vi ha en utökad förstudie helt enkelt och ta en gemensam plan framåt där. För det kan också involvera produktutveckling till exempel. Men om vi tar nästa bild så ser vi när man då kommer fram till nästa steg här helt enkelt. Då handlar det om att fatta beslut om en sån här migrering till public cloud kan göras. Och om svaret är ja så tar vi fram en plan för det. Titta på nästa. Och det är inte så väldigt komplicerat ska sägas om man tittar på det från den här nivån. Det handlar förstås om att hantera de anpassningarna som finns enligt en plan man tog fram i förstudien. Vi behöver ha en kort teknisk dialog tillsammans med er IT-kontakt då, om det är internt eller om det är en driftspartner. Vi sätter upp våra miljöer i cloud. Vi migrerar över lösningen dit.
har sedvanliga acceptanstester av den lösningen och sen så går vi live. Och det är egentligen inte svårare än så om man ser ifrån den här lilla, lite mera molnfria höjden då. Så, det var vad jag ville säga om hur det går till att gå över till Pub 360 online på Public Cloud. Så över till Victor. Så. Så, det var det vi tänkte gå igenom idag på detta webbinar. Lite kort summering. En kort introduktion till Public 360 Online. Vi har gått igenom våra leveransmodeller som vi erbjuder till våra kunder. Vi har tittat lite närmare på informationssäkerhet inom Public Cloud, som är vår rekommenderade lösning. Också vilka automatiseringsmöjligheter den kan ge. Och sen så på slutet hur vi migrerar våra kunder till Public 360 Online. Med det sagt så öppnar vi upp ifall det är några frågor. Så går det väldigt bra att ställa dem i vår livechat. Än så länge har vi inga frågor, men jag ger det några minuter till. Mens vi väntar och ser om det är någon spörsmål så kan jag också nämna att som vi har. tidigare nämnt så kommer vi att lägga upp det här webbinariet på vår hemsida. Där kommer jag också lägga upp våra kontaktuppgifter ifall ni har några frågor till oss som håller det här webbinariet idag. Så ni får väldigt gärna kontakta oss efteråt. Eller kontakta några i ert kundteam självklart. Ja, jag kan ju supplera lite grann runt det med migreringar och erfaring. I Norge så har vi ju varit på SKI sedan i 2014. Och vi har migrerat i 2022, så migrerat vi över 50 kunder från Domestic till Public Cloud. Som gör att ingen av våra kommuner nu är på Domestic Cloud. De har alla flyttat till Public Cloud och vi har också flyttat kunder andra vägen. Så att vi har god erfaring att göra sådana tekniska migreringar. Det har vi gjort många, många gånger. Bara för att försäkra mig att det är inte en vansklig utmaning för oss. Så tack för mig. Jag visar här att jag tror att vi stänger dagens webbinar och så får ni gärna återkomma till oss om ni har några frågor. Men då passar vi på att tacka för oss. Och som sagt, glöm inte att fylla i enkäten efteråt så vi får lite input och feedback. Tack så mycket.